Inför ödesmatchen mellan Sverige och Danmark ligger mycket fokus på det svenska anfallsparet Larsson Ibrahimovic. Men den danska målvakten Thomas Sørensen ser också ett stort hot i den gamla lagkompisen från tiden i Aston Villa, Olof Mellberg. Jo, jo, men alltså på dödboll, han scorede också många mål, eller många, många, men han scorede också mål i dag, da jag spelade samman med Aston Villa. Och det är ju klart att... Det er også en af svenskernes utrolig stærke sider, deres hjørnespark, frispark og så videre, og sammen med selvfølgelig Henke og Zlatan og Maastrovic, der er Olof absolut også en, vi skal holde øje med. Thomas Sørensen har stor respekt for de svenske anfallerne. Henke er lagspilleren, klok i sine løpninger, og Zlatan er kanskje den bedre i luften. De kompletterer hverandre, siger Danmarks målvakt. Og de... kan man sige, kompenserer godt for hinanden, synes jeg. Zlatan er måske bedre i luften, og Henke er måske klogere i sin løb. Men det er klart, at når man har sådan to typer, så har man et stærkt angreb. Zlatan Ibrahimovic er i stor form. Det har han visat i inledningen av serien med sitt Barcelona. Henrik Larsson däremot har inte mycket spel på sistone efter sin flera veckor långa knäskada. Men Thomas Sørensen tror ändå att Larsson kommer att ställa till problem för det danska försvaret. Alltså, han har rutinen och det betyder mycket. Alltså, det är självklart klart, hvis man inte fysiskt är i toppen så och inte, kan man säga, är så stark och så hurtig, så har det självklart en inflytelse, men alltså, han har rutinen och är en klok spelare, så alltså, jag tror inte att det vill betyda alltså, det vill inte vara som hvis det hade varit en ung spelare, alltså, så det tror jag är okej. Ja, Henkes rutin betyder mycket i en match som den på lördag, menar Thomas Sørensen. Danmark räknar också med att anfalla. Och här hittar vi Danmarks kanske farligaste spelare, Arsenalstjärnan Niklas Bentner. Han ser fram emot grannfejden, men att han gör mål på Sverige kan han inte lova, bara hoppas. I'm looking forward to it. I think it's going to be funny and we'll have a good game, and I think it's a local derby between Scandinavia, so it'll be a funny game. Can you promise a goal from you? I can never promise a goal, but I'll do my best to score.